يلا انجي شارع. هات شارع دي bilen. Så. يلا kör oss. Så ja. Sväng dit. Så. Tuta. Tuta. Hårt. Så. يلا kör. Sväng dit. Ditåt. Så ja Angie. Bravo. Tillbaka lite. Så. Bak, kör själv. Vänta, vi ska se. Jalla Angie. Angie, sväng dit. Angie, kör. Vänster, ditåt. Dit. Mira. Dit. Tillbaka Angie, tillbaka. Jalla, så. Så. Jalla, håll den. Så. Perfekt. Ditåt, dit. Dit. Så ja. Så. Vad är det? Du vill växla? Växla Angie. Så, jalla. Tillbaka. Så. Jalla, kör. Ner dit nu. Dit. Jalla, det räcker va? Ja, det räcker Angie va? Jalla, du får träna mer Baby, imorgon. får du köra här ens? Jag vet.